Tre tips för att sköta din förhandling snyggt. Det första, det är att du behöver klä dig strategiskt. Klä dig för att ett, se trovärdig ut och två, känna dig bekväm. För känner du inte bekväm så kommer till förhandlingen vara bekväm. Nummer två, gå ner i ton i slutet av meningarna, för då låter det som ett påstående. Många går upp i ton och säger det här är viktigt, men säg istället det här är viktigt. Och det tredje och sista, vet du vad du pratar om så ska du också använda säkra påståenden. Säg inte jag känner att det här är bra, utan säg det här är bra. För vet du vad, då blir förhandlingen bra.